Ett familjevänligt samhälle. Hallå! Du inte är familjevänlig. Så vad är problemet? Gå springgång! Jag tänker ge dig en sista chans att växa upp. Visa att du tillhör den här flocken. Led juniorflygarna. Hej, Ping! Jag kan inte flyga med barnen. De är barnsliga. Måste vi flyga i V-formation? Du. Följ efter mig! Är det där dina barn? Ja, visst Larry. Vi har tappat bort vår flock. Kan ni hjälpa oss eller inte? Då får det nog bli eller inte. Visst. Kan ni skynda er lite? Får jag rida på dina axlar? Inte en chans. Du har ingen aning om vad du gör, eller hur? Aj! Pinsamt. Är jag galen eller är din brorsa osårbar? Kanonkula! Följ efter mig!